Ja, god morgon tid. Heter Rock Rock står ur Barcelona. Vi är nu kom till kvart kända då och hemsmästarstävlingen i simning som är här i Palau Sant Jordi simhallen eller hallarna som är blivit en simhall uppe i Montjuïc här i Barcelona. Och där ska Paul Johansson röna sig i 1500 meter frysimning till inledande drillarna till att röna kvalificera sig till till finalerna och gärna kvall. Han kappingen själv börjar klockan 20.24 spanska tog till klockan 20.24 i förrjön. Palet tog först i tre rillet, det vill säga att det här svar med i ödlen för tvärförna 15 minuter har den till. Ja, så det här är klockan cirka halvkon 12 här, halvkon 11 i förrjön. Cirka om det här togna ta er alltså Palet som fyrir hillen, alltså umja. Och jag kan säga om jag har kört in i bussen och samma vid Paul och här är läget att säga han är väl fyr och sånt alltså så det är inte vi tar bara goa vånare och vi hoppas så sannolikt att han klarar att komma i finalerna det är näkade som och männer som svimmar här i 1500 meter nästan är onker kommande att säga att men inte näkade som är överför själver halte borde vi så olja vandrar mig inte. Alltså en svimmare som också är intressant är det är Gergli Giusta som Paul Ongnar har kappats mot det och har haft skarsbank en gång mot det här. Han kommer i Ungarn. Han svim 25 kilometer sista vikskiftet. 25 kilometer havsvimming. Jag är säker att lugga mig om det kan känna vika så är han säkert inte mest. Men det här är inte stått lite. Han har förresten rillet samstånd som Paul. Så hittar jag lugga kött i kökna rillarna. Så den första rilen till sådana som svimmar ja, från 15-20 och uppe efter. Det är inte det som det kommer att kappas mot. Det är sista trutsch i rilen, det är det här sita av rilen som man säger. Och här är färden, här är det flera som är ont i 15 minuter. Och i rile 2, 3 och 4. Och i rile 2, det är rilen Arn Paul. Här är med Lanna Osama Meloli ur Tunesia som Paul känner väl och som vi vet att han är väl möjlig hajsmäste och olympisk hajsmäste och HM hajsmäste och allt gott. Han är smärsta jonknäsna. Olympiska mästare. Han är alltid farlig. Han blev gott nog nummer 8 och i 800 meter någon men vi tackar väl att han ligger bättre fyr i det. En annan som är i tur i någonting, Conor Yaker som är i ödel för den här att gå 800 meter inlägande tur. Han dragnades inte, han var framme för Paul, men han dragnades, han vann inte hajsmärst. Det blev en annan amerikaner som vann hajsmärst i 800. Här är en annan som heter, en italienare som heter Gabriel Detti som är lukad som lägger smärst till navnet. Titta här så svimmar Arne Paul. Och i riden samma vid Paul, här är det känt navn som till Ryan Cochran som vann Bronx i 800 meter fröjd nu i den dagen. Och Jordan Harrison som svär om vi synade av Paul i finalen i 800 fröj. Han näka framför Paul. Han var späckligare i inlägande men tjotare i finalen. Kvarandra och Harrison är Gergli Giusta som alltså svär om 25 kilometer havsvimming sista vikskiftet. Och som är tog personliga vant i deras inte mestra tog. Och en annan svimmare som är ödelförna på bojen och tjotaren på all tid är Jun Hao ur Kina och Esna en som heter Söjka i Frolov ur Ukraina. På all svimmare så är det rillig troj och han är gail 8 till han gailen som är långst, näst långst från Okkom och i sin inlägande rillen. Och i alla sista rillen här är det så underkänt någon som Sun Yang ur Kina och som han gått till i 800 och Michael McBroom ur Amerika som vann silver och Eisne Matteo Savrinovic som vi känner från Lums EM i Stettin med han och Krulja Gower och Gregorio Patrinieri är sina unge Italien-mauren som i alla fall senast har här äckligt gott och arv i ja, nu minns inte allt som han vann men han vann alltså, i alla fall en flott här som är spär i Heimsmeisterstävne och Europamästarstävne och Juniormästarstävne och OL och allt möjligt. Han klarar sig verkligen gott och snur Patrinero. En annan svimmer här är Kiss Gergo, eller Gergo Kiss, allt det som man säger där. Ur Ungarn som vet jag, är värt här i Shanghai att Kiss Gergo svam. Jag vet inte att han tog på all den spursten. Men han svam nu inte så gott i 800 meter så jag vet inte om vi skulle vänta att snäcka honom. Men det är alltså... Jag finner inte att det börjar om klockan
nutje för första toj och Paul han för så i hilen. Cirka en halv timme att han har gott och väl en halv timme till att se om det är klockan 10:30 första toj. Hetta vi det här för att prova få det upp nu här i morgon. Tack för mig.